11.32. Vi har A och B där, lös ekvationen. Vi gör exakt lika som vi har gjort med 11.31. Vi multiplicerar den här med gemensamma nämnaren. Gemensamma nämnaren är, ni ser x där, så vi har x. Och vi har 1, 5 och 3, så har vi 15. 15x är det. Så att jag läser här. Här är min A nu. Så att 15x dividerat med x. Adderar det med 15x dividerat med 5x. Och 15x är lika med 15x dividerat med 3. Den blir 1 så har vi 15. Den blir 1 så har vi 3. Det är 15 dividerat med 3 är 5. X. Så har vi 18 är lika med 5x. Så dividerar vi med 5, dividerar vi med 5 är lika med. X är lika med 18 femtedelar. Ni kan skriva på det här sättet, det är också okej. Men om ni vill skriva i decimal så blir det 3 och sen 3 femtedelar, 3,6. Så, sen B löser jag här under. Och min gemensam nämnare här, lös ut Y säger den ju. Det är Y, vi ska, det är Y som vi ska lösa. Vi ska inte få värde på X eller Y. Vi ska lösa ut Y. Så det vill säga, jag vill ha ändå X, Y där. Och jag ska ha gemensam, exakt samma som vi har gjort det. Vi ska göra det. Så vi har X. Vi har 5 också och sen y. Vi löser. Vi multiplicerar in så vi har 5x y dividerat med x. Och sen vi har 5x y dividerat med 5y. Är lika med 5x y dividerat med y. Den försvinner. Eller det blir 1. Förlåt. Jag skulle inte använda den frågan. Och den här, nej. Det här är x. Dividerar med x. Så det är den som blir. Jag tror jag ska få bort den. Den här som är x. Så den här blir 1 också. Så. Och den här blir 1. Så har vi y. Är lika med. Så har vi y tar varandra också. Det blir 1. Så har vi 5x. Så att 6y är lika med 5x. Vi dividerar med 6, vi dividerar med 6. Y är lika med 5 sjättedelar x.